Titta nu här vad farmor Frej tar fram. Ett litet papper och nu ska ni höra vad med sådana papper kan göra. Knyckla ihop det och simsalabuss, så har vi gjort oss en pappersdus. Och fili-lili-lili-lili på det. Hej alla barn, det blir ett barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. Två stycken strumpor och nu ska ni höra vad med två stycken strumpor kan göra. Träda på handen och durrlig där. Så har vi gjort det på boxhandskar och... Hej alla barn, det blir ett barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En liten dagmask och nu ska ni höra vad man med en liten dagmask kan göra. Lägg det på näsan och pluffel i plask, så har vi gjort oss en ansiktsmask. Och... Hej alla barn, det blir ett barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En liten räkning och nu ska ni höra vad man med just en räkning kan göra. Riv den i flingor och flingel i flö, så har vi gjort lite julesnö. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En boll och en mejsel och nu ska ni höra vad man med bollar och mejslar kan göra. Bollen på mejsel och tussel i toss, så har vi gjort oss ett tomteblås. Puff. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En tråd, en trasa och nu ska ni höra vad de med sådana saker kan göra. Trasan ska fästa som muffel i mynt, så har vi gjort oss ett julgranspynt. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En tub med tandkräm och nu ska ni höra vad med tubar och tandkräm kan göra. Spritsa på hakan och klickor i klägg, så har vi gjort oss ett tomteskägg. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. Ett litet finger och nu ska ni höra vad man med just ett finger kan göra. Stick det i näsan och skojer i skål, så har vi gjort oss ett mellanmål. Gott. Hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En påse pulver och nu ska ni höra vad man med en påse pulver kan göra. Blås blås i påsen och sväller i sväll, så har vi gjort oss en stor fet smäll. Oj. Hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Två stycken pennor och nu ska ni höra vad med två stycken pennor kan göra. Stick dem i näsan och tryck lite fram, sen kan du rita en autobahn. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. En liten rostbiff och nu ska ni höra vad med just en rostbiff kan göra. Rulla den rullar i rull och se, så har vi gjort oss en kikare. Oj. Hej med farmor Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farmor Frej tar fram. Spikar och knappar och nu ska ni höra vad man med spikar och knappar kan göra. Spikn i knappen och knappen i knass, så har vi gjort oss en möbeltass. Farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Helt vanligt ficklund och nu ska ni höra vad man med helt vanligt ficklund kan göra. Krama det hårt och bussel i mus, så har vi gjort oss en stor prissnus. Farbror Frej, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En bit med lakrits och nu ska ni höra vad man så enkelt med lakrits kan göra. Sätta på läppen och krullar i kras, så har vi gjort en Hitlermustasch. Hej med farbror Frej.
hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten klubba och nu ska ni höra vad man med sådana klubbor kan göra. Slådan i huvudet och dunkel i djur. Så har vi gjort oss en skallfraktur. Aj, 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 aj. Oj. Program. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten ryggsäck och nu ska ni höra vad man med en liten ryggsäck kan göra. Hängna på magen och fiddel i fin. Så har vi gjort oss ett hängbuksvin. Hej. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En CD och kaviar och nu ska ni höra vad man med kaviar och CD kan göra. Kaviar på CD och tittel i pom. Så har vi gjort oss en CD-ROM. Klar. Åh, hej med farbror Frej. Hej alla barn, nu blir det barnprogram. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten nubbe och nu ska ni höra vad man med en liten nubbe kan göra. Dutta på hakan och gnida lite nej. Så har vi fått lite aftershave.